vem har oh my god. Bra. Och han tog med hjälp. Har du en strength potion eller? Nej, då. Nu. Ska man ta det nu? Matilda. Hej allihopa och välkomna till en ny video här på Ren med kottarna. Idag har vi faktiskt fixat ihop massa änderögon som vi har satt i, jag vet inte vad det heter, änderportalen. Och vi ska faktiskt ta och göra en battle med Ender Dragon. Så... Och med hjälmarna boys! Ja, nu sätter vi på hjälmen här alltså. Och som sagt har ju jag den fina änderpärlan här. Sätter du dit den? Ni är beredda? YOLO! Oh my god! God! Ah nej, oh my god! Nej, vi började ute på plattform! Oj, oj, oj! Okej, bra att ni hade blocks alltså. Man ser inte något. Nej, inte heller. Det är bara jag som inte ser typ någonting. Jag ser. Du kan inte se. Det är shaders tror jag. Om en stäng av shaders. Just det, man får inte titta på dem i ögonen. Vilka då? Ah, jag är oh! Titta dem inte i ögonen igen. Nej, vad ska jag göra? Man ska ju skjuta ner de här grejerna här borta. Ja, jävlar vad många det var. Det var ganska länge sedan jag gjorde det här. Bra, skad. När man springer du här. Jag prickar han. Ja. Där. Nej, där. Här. Kom igen. Oh, puff. Kaboom. Kaboom. Han kommer få aj aj i magen. Aj, men äng. Titta inte på dem. Jag tittar inte, det är de som kollar på mig. Skjut. Jag vet inte. Oh my god. Ni håller varandra i händerna ändå alltså. Kom hem till dig, jag är din riddare. I will help you. Alla skjuter på samma. Ja, jag tog den. Jag kan bygga upp mig med block. Oh my god, jag tog den där också. Hallå, det är en här uppe i hörnet. Där borta är no scope. Alltså det här är jättesvårt, det är hur många som helst. Jag borde gå med Face Clan. Okej, okay, bra. Jag prickade draken, jag gjorde 360, jag är ju... Alltså det är en som är typ uppe i Norrlands skuggar och skitsvårt. Hallå, om jag spränger den här nu... Jag kanske borde gå lite längre fram. Oh my god, jag tog den! Shit, jag var här uppe då. MLG, ass. Du är nio med nästa. Hur många har vi kvar? Typ två, okej, okay, vi har en kvar. En kvar. Ja, jag håller på att skjuta på den nu. Bam! Bam! Yes! Okej, okay, är det alla? Nu är vi bara döda. Är det? Hallå! Nej, det är en kvar här, jag hittar. Hallå, vi chillar på honom tills han är nära. För då kan vi slå med svärden och det är mycket mer effektivt. Nej, men då kommer han. Han kommer! Och berätta svärden! Nej! Jag får ju vänta lite så alla kan slå. Ja, just det. Okej, han kommer! Nej, han är fegis. Okej. Skjut han inte! Nej, skjut inte! Han kommer att komma med svärdet här. Nu! Offer! Okej, det är bättre på mig. Det är bättre om vi typ skjuter han. Okej, fattig, vi skjuter han. Han skadar med ett hoppen. Mörda han! Abusing här alltså. Stackarn. Hax! Han vet ju inte vart han ska ta vägen. Nej, han bara, vad fan ska jag? Jag är inte där borta, det här är farligt också. Nej, det här, nej. Nej, han är förvirrad. No. Men det är ett djur, det är synd. Är det någon som har pilar på sig? Ja, här, pilar, ink, där. Titi. Yes. Titi. Titi. Han har fall halv åpig nu. Nu tar vi en. Vi måste chilla lite, han är långt bort åt skogen. Norrlands skog. Vilken skog. Oh, han kommer nu. 1, 2, 3, skjut. Skjut. Skjut han. Skjut. Skjut han. Ja, nu. 1, 2, 3, skjut. Skjut. Nej. Så ögon han har. Jag missade för allt. Wow, Matilda. Men de är så här när han kollar på en, de bara kollar han på dig, Matilda. Kollar han dig på höger öga. Snart så nu. Kolla, du måste ta väg, stackaren. Varför skjuter jag på han? Nej, stackaren. Han är helt mental. Nej, ja! Alla då bara ja, jag bara nej. Åh, ni hoppar ner. Jag fick ingen XP. Yes. Wow! Hitta då. Juppi! Jag är level 25 för jag hoppar ner i portalen. Oh my god, jag fick en XP. Till XP, 33! Du bara yes! Okej, så ska vi hoppa ner i... 1, 2, 3, woho! Jag gjorde 3 stycken. Wee, vi klarar spelet! Wow!
Slutet! Minecraft! Is. Okej. Okay. Ja, där var vi. Där var ju fint. Jippie! Jo, men ja. Vad tyckte ni om... Det gick ju... Jag vet inte, jag har... Det gick ju som dansen. Det var ju ganska easy faktiskt. Var allas insatser bra eller? Ja, det... Ja, jag dog ju i början där, men... ja, nej. Jag blev ju... Några sköt ju pilar och sprängde mig, men det var ju... sånt som händer i krig. Nej, det verkar fel. Jag fick bättre guess. Det är lökens jag? Lökens fel. Lökens fel. Lökens fel. Men det var faktiskt nog allting. För... Ja. Jag tyckte det var bra insats. Alltså. Det var allt för denna video. Tack för att ni tittade och lämna en jättefin like. Oh shit, jag lämnade nästan. Oj! Nej! Nej! Lämna gärna en like om ni tittar om videon, så får vi höras. Nej, jag kan också in. Hejdå! Hello.